Det är dags. Okay. Är det dags för möte? Nämen. Dags för möte. Ja. Pling eller plong. Jag kan gå och hämta. Min... Vänta, jag måste hämta en karta. Jag tappar bort min. Ja. GPS. GPS-mannen har tappat GPSen. Vad var det för möte? Ja, men... Nej, jag vet inte. För jag skulle visa... Nej, du kan inte slå polisen! Jag tänkte visa Marcus min gamla by. Jag har hittat min gamla by igen. Oh! Så vi tänkte höra lite vilka som var på och kolla in. Ja, absolut. Alltså, det är inte jättemycket sevärdheter precis för att typ... Jo, ja, men hallå, vi måste ju se den. Det är liksom varenda hus är bortsprängt. Och... ja, nej, men det, om vi gör så här, vi skaffar lite refreshments och lite föda inför vägen så drar vi iväg, eller? Ja. Ja, vänta, har ni redan snackat om det? Jag nämnde halvt. Lite bara. Vad jo? Okej. Okay. Jag tar gärna upp det på början. Vi, vad det är, Kraftan lyckades hitta sin gamla by där han blev tagen ifrån för Lillfot och den här grejen. Mm. Så jag ville ta och åka dit och kolla hur det såg ut. Och då tänkte vi bara att ja, men andra kanske hade velat åka dit också. Så det var därför vi tänkte ha mötet, bara för att se hur många som ville hänga med. Jag är på. Så. Ja. Yeah. Och Linda också på det. Nej, jag tror han håller på att rigga miner i sin hjärna eller någonting. Mm. Han pratar genom hjärnan. Jag använder sin inre röst. Ja. Ja, men vad bra. Och i min by är det inte så mycket med min och sådana grejer, för den är redan bortsprängd. Ja, men då drar vi. Ni vill inte fråga de nya i stan ifall de hade velat gå på utflykt? Vi tänkte dra på en liten utflykt. Kraftan kom precis tillbaka från hans by som han blev inlåst i. Ni kan ju obviously inte veta om den storyn. Mm. Men, vi var lite nyfikna på att åka dit och kolla i alla fall. Så vi tänkte gå på en utflykt. Så ni får gärna hänga med. Kraftans eller så kan ni stanna här. Så, ja, Kraftans där by. Ja, visst. Den är nedbränd just nu. Kan du hugga sönder den här? Vi har ingen... Ja. Liksom. Nej, varsågod. Okay, tack. Vill du också ja, jag kanske kan ge den där rundhuren lite senare då. Vi bryr oss inte om någon jäkla kyrka vi har eller någonting. Nej, det är ju Ruben för helskottet. Okej, okay, men vi drar väl då? Ja, lycka till. Lead away. Ja. Vi bygger på söt. Ja. Jag antar att vi ska ta den viktiga bra. Utgången. Vänta. Skit i det stora hålet som precis spräcktes. Spindlar och grejer i hålet. Jag försöker med minor och allt möjligt. Bra väder. Ja. Ja, det är väldigt bra väder att gå ut på en utflykt på. Det måste jag ta fram min mitt kart. I natten. Ja. Jo, men han kan vi lämna det. Ja, men ska han verkligen mig? Han vill att vi ska gå med in och jäkla kyrka eller någonting. Alltså, ni skulle varit med. Vi hade en debatt en gång. Och det var fina. Några som ville attackera vår stad. Ville ha hans huvud. Och jag sa det. Bara, fan, ge hans huvud. Bara, det är inga problem alls. Liksom. No, men det fanns någon jäkla grön snubbe. Som jag hade i stan som heter Kanto. Han ser lite ut som dig faktiskt. Men, ja, så lika stilig. Ja, jo, så här. Och han försökte hålla han vid liv. Så att, jag vet inte det. Var så, Kanto ville hålla Goki vid liv. Ja, exakt. Jag hade ju offrat han till om hur lätt som helst. Ja, jag förstår. Kenneth, jag har inte någon exakt kompass eller någon karta dit, så... Jag vet ungefär. Det låter säkert. Jag vet på ett ungefär var det ligger, men... Är det i närheten? Hyfsat i närheten. Ja, du har tre spindlar efter dig. Och ett skelett. Ja. Och en pil i armen. Ja, men vi fick några mer resevärdiga som vi ska ta med oss. Ja, vi har packat med oss massa fisk vi kan äta på vägen. Ja. Hur mycket kostar det? En diamant, 5 fiskar. Exakt. Jag är ganska säker på att det är den här stranden. Aj! Oj, förlåt, jag skulle ta sönder båten. Redo. Jag har alltid goal key, alltså. Fan, slänga ner buren här. Ja, kattan gör nu berget. Ja, men det kan jag hålla med om.
Är det för sent att vända hem? Eller vad? Låter det verkligen som jag ska bli mör? Eller om de inte fångasatt? Nej, men typ i stort sett är precis vid min by så kan det vara ganska sent ändå. Ja, så det är lite sent att vända om. Nej, men Kolla, det är ju någonting här. Ja. Det här är gammal bykraften. Fett är det här? Det här är ruinerna från min gamla by. Och sen har vi mitt tält. Här tältade jag nu under min resa. Nice. Åh, oh, jäklar. Det fanns ju saker där. Ska du ha de här diamantgrejerna? Jag tog med dem ifall om någon Du har diamanter för att köpa fisk. Nej. Ja, men du sa ju att du lämnade diamanterna här. Nu kan du köpa fisk. Ja. Tre salbon, en diamant. Fem salbon kan du köpa mig. Du, Banto, jag vill köpa fisk. Nej, du försökte skamma mig förra gången. Okej. Mycket. Så här bodde jag då. Innan piraterna kom. Då. Jävlar. Var bodde Lillfot? Lillfot. Eller vad var ditt första hus? Mitt var här. Det här var mitt hus. Det här var ditt hus. Tack så mycket. Det sprängde. Det är fan helt borta alltså. Ja, undervåning. Kista fullt med saker. Jag tog det. Tak också, lyx. Ja, men det var ju trevligt, men jag skulle själv inte bo här om jag var du. Vart bodde Lillfot? Det ser väldigt nedbränt. Här bodde Lillfot. Ja. Hade han ett så här dubbelhus? Vem var han bodde med? Han ville ha dubbeldörrar. Alltså typ, står han här så ska han lätt kunna gå in. Står han här så ska han lätt kunna... Han orkar inte gå typ så här 4 meter längre. Exakt. Ifall han stod vid kanten liksom, så han var tvungen att dubbla dörrar. Exakt. Varför heter han Lillfot? Okay. Var han en liten fot, eller? Nej, men det är hans rapparnamn. Lillfot var ju ett piratnamn han fick, väl, antar jag. Ja, precis. Vänta, vad hette han innan det? Han hette Rolf. Det låter inte lika aggressivt. Nej, exakt. Om vi blev attackerade av Rolf, det var inte så jävla intressant. Alltså... Jag är emot han nu när han blev pirat, men jag kan ändå förstå varför han bytte namn. Ja, jo, exakt. Man kan ju ändå, den delen kan man ändå förstå, liksom. Jag skulle vilja göra en grej här nu när vi ändå är här. Dock lite svårt nu när det regnar, dock. Men jag hade tänkt visa det jag hittade här i byn. Jaha. Jag kan ta det här. Så... Vi som bodde i den här byn hade varsin banner som skulle representera varje krigare. Då. Så här är min banner då. Och vi har en banner här. Oh, den gillar jag. Den var cool. Ja, det är Lillfots banner. Oh. Ja, det är den värsta fienden vi någonsin haft någonsin, som du precis sa att du tyckte hans logga var en cool alltså. Ja, oj. Och vi kommer behöva göra så här nu, eftersom att det regnar. Är det någon som har en tändare? Vet du vad jag gör nu? Tändare? Nej, det har jag icke. Kör du bränna upp green goki? Jag känner inte precis fisk av dig, bara. Så, eftersom att Lillfot valde att bli pirat, så anser jag att han har ingenting med den här byn att göra längre. Men är inte byn förstörd? Jo, men andan är fortfarande kvar. Ja. Oh. Du att en ande kväll? En ande. Men nu har du lagt ut alla de här flaggorna här. Mm. Vilka är de andra? Ja. Okej, okay. Så detta är min då. Mm. Den här hette Rogni. Rogni? Ja. Han var en... Jävla urdena. han var en väldigt stark krigare, men tyvärr så... Är det därför han har så lång påle liksom på sin flagga? Exakt. Är det här från sidan? Vad skrattar du typ? Han var en galen krigare. Alltså det, han gick på allt som rörde på sig. Han hade långt svärd.
Han angrep allting så rörde på sig. Okay. Som en riktig krigare alltså. Fan, visa lite respekt för fan. Vi vet inte om de är dött ju. Alla de är död. Okej, förutom jag då. Jag är inte död än i alla fall. Men... Ja, okay. Men vem är det som är hälften så lång? Jo, en. Fan, visa lite respekt för fan. Du skrattar ju också. Du skrattar ju också. Kratan, han är lite svärt. Ja, men säg nu inte vad ledsen han, ni gör han nu. Okej, okay, det här är Ivor. Ivor, stackaren. Han är inte bara Ivar. Nej, det här är Olaf. Det är Olaf. Ja, det är Olaf. Det är en for onside view. Alltså, det här var det tjockleken av bollen så räknade. Ja, alltså helt ärligt. Nu när jag står här och funderar lite. Det är inte så konstigt att piraterna tog över vår by. Om ni, om, ja. Ja. Men det verkar som att du har haft en väldigt trevlig tid här i byn. Ja, men här kommer ju en till. Oh. Hur länge har du bott i den här byn, Barry? Jag bodde här kanske i en månad kanske. Va? 2 månader innan till vårt marknad. Nej! Ja, ah, okej. Okay. Nej! Ja, men de är ju väldigt respektlösa i denna by. Ja. Vänta, är det där vad jag trodde? Ja, det var det. Det är mina! Nej, men vadå? Inte här ute! Vad fan? Alltså, oh, Lind! Kom igen! Jag vill bara skydda Kraftans by! Ja, men... Okej, nej. Ska vi ta och dra oss tillbaka? Det finns ju inte mycket mer här. Kraftan? Nej. Jag hade inte fått ta med mig de där bärnösterna och lägga dem i arkivet. Ja, visst. Det är det. Åh, just det. Ja, man, kan någon klinga på? Men du kan inte öppna porten. Nej, exakt. Och våga inte dra i sönder väggen heller. Den är skittjock den här. Det här är en bra fråga. Hur kom ni in i staden? Det var öppet. Ja, vi var öppet. Upplåst. Vi klickade på knappen och den öppnade. Ja, så de glömde låsa. Jo. Härligt. Ja, men om vi gör så här vi då. Vi kanske kan dra här. Vänta, Lind fixar. Oj, du vill göra shit. Alltså. Va, vadå shit? De drar. De bara springer iväg. Drar de. Ja, de går och drar den där, ja. Tog ni bort mitt torn? Okej. Där. Ja, perfekt. Tänk vad roligt om de här alltså tjejerna bara har sprängt hela staden nu. Jag verkligen tror att det här är ju den säkraste platsen på jorden. Det fanns ett hål i väggen, Lin. Ja. Vem är det som bor till vänster här? Hans hus är ju jäkla fint om jag får säga det själv. Vet, har du inte kommit längre än det här? Vad fan? Jag har ju bara för varför är ni här? Kia, har du svart varför konkret? Varför har du inte kommit längre? Nej, det har jag inte. Nej, okej. Okay. Så ni tusslar material nu? Ja, vi har ingen svart konkret. Alltså. Jag tänkte inte kan få en rosa. Men jag behöver inte rosa, jag behöver sött. Men rosa är sött. Nej. Fan, jag tar fixar svart. Tack. Okej. Ännu mer mina. Vad fan? Alltså det var kommer mer. Ja, okej. Mina hästar! Alltså, det kom... Hon har satt hit mer TNT. Det kommer bara mer och mer mina. Jag vet vem det är. Alltså jag skulle får han bara göra så? Hallå? Tjena. Lind. Kom till infesterat av kycklingar. Va? Ja. Du försöker döda mina häst. Nej, de ska ju sprida ut sig. Inte var en klump. Kolla vad. Vad fan? Ja, det är väldigt upptaget den här restaurangen just nu. Ja, det är fullt med hästar. Titt vad mycket kunder. Fan alltså, Marcus. Ja. Marcus, fattar mycket pengar vi tjänar på det här nu. Ja, just det. Aj! Kolla!
Alltså, jag undrar ju vem det kan ha varit som har fått så här mycket kycklingar i restaurangen. Mm, konstigt, det bara kommer kycklingbomber från himlen. Jag är här. Ja, det är skumt alltså. Han dödade våra hästar. Medans vi stod i liksom Kraftans by och depiktade olika storlekar och svärd, så satt tjejerna här och byggde hål upp i luften. Perfekt. Alltså, vi har en massa gäster och kunder. Ja. Kom till oss och fortsätter vi bygga. Vi kände i bombad. Kameran var där och där och där. Var det kameran överallt? Ja, ja. Ja, vi fan. Tji. Kom nu Kia så bygger vi. Tji. Dödad av de nya snubbarna. Nu ska jag ha tillbaka. Vad hela fan är det för fel på den här staden? Alltså, vad är det som händer? Jag kommer tillbaka. Det är kaos. Det är sprängt överallt. Det är minor överallt. Det är... Kanto Sprain är borta. Bant och Glenn kommer hit. Vad är det som händer? Vänta. Ingen har tagit lappis från mig. Den här staden är galen. Jag vet inte om jag kan vara kvar i den här byn längre. Alltså, det... Någonting har hänt med den här staden. Jag tror inte det är säkert att bo här längre riktigt. Jag kan inte bo kvar här. Jag vill ändå inte lämna för att... Det är så många man har... Okej, jag lämnar den här stunden. Hjälp, Kraftan! Hit! Vad är det som händer? Spring! Bento, spring! Okej, jag lämnar den här byn. Jag måste lämna den här byn. Jag kan inte vara kvar längre. Det här... är det möte eller... Nej, det var bara... Frågan är, kan jag få med er på något sätt? Ni kan inte vara kvar här heller. Det här är ju... Det här är en galen stad. Ja, okej, ni... Ja, nej. Ja, hallå, ska du bestämma om du ska sova eller... Okej. Ja. Okej. Oj, just det, jag kanske ska stänga av er också. Jag vet inte, jag litar inte riktigt på... Bant och Glenn. De känns lite för familjära, eller inte för familjära, är ju verkligen fel ord, men de känns lite bekanta. Okej, jag väljer att bo kvar i den här byn. Men jag måste alltid vara förberedd på att kunna lämna den här byn. Det är så alltid så. Hallå? Knack, knack. Hallå? Hallå? När ska du göra en finare? Ah, bron. Ja. Jag skulle kunna... Nu kanske? Göra bron finare. Göra bron finare. Jag måste kolla om jag har material till det. Hej! Lind pushing people. Okej. Okay. Vem mer kan vi pusha? Det är bra. Motivera folk. Vad sa du? Motivera folk, det är bra. Ja, motivera folk att göra saker nu. Okej. Okay. Jag måste ha en utgångsplan ifall. Jag bor kvar här. Men. Alltså det minsta lilla
skumma. Och jag drar så långt jag kan tillbaka till bin. Jag måste alltid ha min häst redo. Innan borde jag kanske... Men jag tänker... Någon dag drar vi, okej. Inte nu. Det blir konstigt om jag ska dra nu. Men en dag drar vi.